historisk verklighet. Jag hoppas att ni inte tycker att jag tar i med stora kronkulor nu. Men jag påminner om att det stod en dator i koncentrationslägret Auschwitz. Man kan fråga sig i ett historiskt perspektiv hur det kommer sig att tyska myndigheter var så duktiga på att hitta sina egna medborgare med judisk bakgrund. Och svaret är att man hade hjälp av register på hårdkort upprättade med önskad kollegitimation. Den sifferserie som koncentrationslägerfångar fick intatuerat på armen var alltså en datorgenererad kod från början. Jag nämner inte det här nu för att demonisera datoranvändningen som verkligen lett till stora demokrativinster. Och tillsammans med Lars Eidshammar som också är idag så har jag skrivit två böcker som just vill peka på de stora demokrativinster som finns inom ramen för digitaliseringen. Jag nämner det här för att peka på allvarligt i den kontroll som modern teknik är möjlig. När det sker ett nytt teknologiskt genombrott så blir en ny frihet alltid möjlig och ny kontroll blir också möjlig. Och jag tror inte det är en överdrift att påstå att ramarna för framtidens demokrati sätts idag på den digitala arenan. Jag tycker det är den som känns mest angelägen att diskutera. När det här seklet var nytt så var det ett ord som var på alla släppar och det var ett kilometer. Många fann det oroande då att det nya seklet inleddes i övervakningsprojektet. Echelon var ingen nytt. USA och Storbritannien övervakar verkligen i stort sett all telefon- och datatrafik som passerar över Atlanten. Man gör det på jakt efter vissa kodord som man menar att man kan bli och spionage gör. Mot det här höll då 2000-2001 en opinion på att ta form. Den följde den 11 september 2001. Han följde bomber i Madrid och bomber i Londons tunnelbana. Och plötsligt fann vi oss i en övervakning och en avlyssning som vi inte hade accepterat några år tidigare. Avsteg från de mänskliga rättigheterna tillåts utan påföljde också i Sverige. Vi kan påminna oss frysningen av Al-Barakats konton och vi kan också påminna oss några oklarheter kring avvisningen och utgärdet. De här avstegen är knutna till terrorhot, som förvisso finns, men som finns en helst situation som helst och som också tycks kunna legitimera väldigt stora avsteg från lagar och regler vi annars har själv skrivna i Sverige. Alltså den stora fråga som jag hoppas att vi ska kunna diskutera här idag, det är följderna av det trafikdatadirektiv som Antonija nämnde, som EU har antagit och som Sverige nu ska implementera. Just nu så sitter en kommitté under Justitiedepartementet och utreder hur svensk författning ska skrivas om för att anpassa till det direktiv som säger att svenska teleoperatörer förväntas lagra information om all trafik som passerar genom deras nätverk. Som det står i den här kommitténs direktiv. Dessa kategorier är fast- och mobiltelefoni samt internetåtkomst, e-post och internettelefoni. De uppgifter som ska lagras svarar främst på frågorna vem som kommunicerade med vem, när skedde det, var befann sig det som kommunicerade med varandra och vilken kommunikation som användes i tillfället. Sverige har nu inget val än att implementera det här direktivet, det är tvingande direktiv. Men själva direktivet drevs igenom i EU ganska hårt av Sverige och Storbritannien. Så det är ett svenskt ansvar att det här direktivet har tagit form. Problemet som jag ser det med det här är att det rör sig om en ny sorts rättsprincip som skiljer sig från den huggning som redan diskuteras här idag. Det handlar alltså om att lagra allas kommunikation med alla. Information som ska lagras under en viss tid, man kan säga ett halvår, ett år eller längre. Som man i efterhand ska kunna granska. Och jag förstår att ni alla i det här rummet har klart för er vilken typ av missbruk som det här eventuellt har fått ansvar för förlängningen. Och det omvända rättsprincipen är att det säger att alla som kommunicerar i princip är misstänkta att deras oskuld är bevisad. I mina ögon ser det här ändå ett avsteg från rättsprinciper som vi egentligen tar för givna men som vi förväntas acceptera med hänvisning till oklara och okända. Det är den alldeles närvarande terrorismen som är det övergripande argumentet. Och som Ann Romberg sa så kunde vi på TV förra veckan se hur svenska FRA förbereder sig för just den här typen av fattning och lagring av elektronisk kommunikation. Man söker till vissa kodord där i alla medborgare.
Det här är i sig en följd av ny teknik. Det är nya möjligheter som öppnas av olika teknologiska genombrott. Och det här som jag verkligen önskar att svenska politiker och ansvariga tjänstemän tog ett steg fram och diskuterade just följderna av de teknologiska genombrotten. Det handlar alltså inte, som jag ser det, om gammaldags telefonavlyssning eller buggning med lite mikrofon inom en maffiabasstil eller så, utan om en radikalt ny situation, nya förutsättningar. Jag tror att det vore nyttigt för demokratin och klädsamt för debatten om man diskuterar det här öppet istället för att jämföra med en telefonavlyssning och en buggning som nog säkert många av oss kan acceptera. Det finns mycket att säga om den här saken och jag hoppas också att det kommer att sägas här idag. Men den verkligt obehagliga tanken som kommer objuden, i alla fall för mig, det är en situation där den genomsnittliga medborgaren plötsligt finner sig ha gemensamma intressen med ljusskygga människor, med terrorister, för att kunna försvara sin egen identitet. Och jag tror att det här kommittédirektivet som ligger på justitiedepartementet just nu och de frågor som formuleras kring det här trafikdatadirektivet är en väldigt central fråga för svensk demokrati. Jag ser fram emot att få kommentarer från er alla. Tack för det. Vi har en handmikrofon där. Ja, det har vi sagt en del här. Och kanske ni, någon direkt, Dan kanske direkt vill kommentera den här sista frågan som Ola Larsson hade här kring datadirektivet. Ser du här inga faror egentligen för att det här kan missbrukas alldeles kolossalt i den här enorma informationsmängden? Det är klart att alla tvångsmedel, alla instrument som gör det möjligt för polis och åklagare att ta del av kommunikation ytterst kan missbrukas. Men det är därför vi bygger små stora och starka brandväggar kring de här systemen för att säkerställa att de inte ska missbrukas. Det är bara för grov brottslighet du ska få tillgång till dem. Du måste ha vissa misstankegrader uppfyllda. Vissa brott ska det vara, grov brottslighet. Inte vem som helst får tillgång till det, domstolsbeslut. Alltså det här handlar i grund och botten om vår tro på rättsväsendet, på våra domstolar, att kunna göra kloka bedömningar. En av de mest spännande upplevelser jag har gjort efter att ha jobbat med brottsbekämpning både i Sverige och Europa, det var när jag konfronterades med vår svenska princip om fri bevisberedning. Alltså i Sverige så kan ju en åklagare, Thomas har berättat det om buggning utomlands som används som bevis i Sverige. En åklagare kan egentligen använda precis vad som helst i en svensk domstol som bevis. Han kan föra fram till och med information som har kommit från tortyr utomlands egentligen. Han kommer inte att göra det, det skulle vara förfärligt. Men det går att göra. Då säger våra utländska kollegor till oss så här: oj, oj. Då man nämligen alla nästan regler om hur man ska värdera dem. Oj, säger de, vad ni måste lita på era domar. Ja, säger jag, ska vi inte göra det? För vi har en tradition här där vi tror på våra domar. De har visat att vuxna sitt uppdrag. Men att vissa totalitära regimer på kontinenten så de misslyckas. Och därför måste de ha värderingsregler. Jag vill säga att jag tror på rättsväsendets förmåga och det svenska systemets förmåga att hantera det här med stor integritet och respekt. Men om du blickar tillbaka ändå, så till exempel när du ser på verksamhet, så har det ju ändå uppenbarligen begåtts stora övergrepp av den här polisen i Sverige. Det har ju kommit fram allt eftersom tiden har gått. Så här, då ställer man sig ändå frågan, kan man inte tänka sig att sådana nya stora systematiska misstag kan komma till gås och nu med mycket större effekter som följer av den här moderna tekniken? Alltså det finns det uppenbara risker, det finns. Det är väl det som handlar den här övervakningen. Ja, det finns risker med missbruk. Å andra sidan så finns det uppenbara risker om vi inte förser oss med instrument som gör det möjligt att värna vår stat. Värna individens liv och egendom. Tänk en situation då vi får ett stort terroristattentat i Sverige. Hundratals, kanske tusentals människor dör eller planeras härifrån. Alltså vi måste ha instrument för att kunna klara det också. Det är en central del av statskontraktet, samhällskontraktet också. Mycket. Alltså,
det här är den övertro på det goda samhället. När man genom att upprätta hotbilder sätter behälsningar, det är ungefär det som lyssnar gör också, då får säkerhetstänkande ta det över på bekostnad av mänskliga rättigheter och integritet. Och alltså en sak som man skulle kunna, om man är lite delaktig, säga att när man nu talade till varm för buggning, då sa hemmelsman till att det finns i alla andra europeiska länder. Och det har framförts i organisationen hela tiden. Vad man glömde var att säga att i alla de länderna finns också kontrollmekanismer och regler om underrättelseskyldighet för den som har varit utsatt för det här. Det är tillkomsten. Och då lades ett förslag från regeringen därför att det var så mycket kritik. Men man tog, det var inte självklart att införa just de sakerna som också fanns i andra länder. Och det hade dock varit tveksamt när man nu skulle införa det här, tycker jag. Thomas, du sa att du betraktade det här förslaget som en halvmesyr, det här buggningsförslaget. Du upprepade det faktiskt två gånger. Hur skulle du vilja se ett buggningsförslag eller en lag? Skulle den inte ha några restriktioner överhuvudtaget? Det är självklart de restriktioner som finns. Men att man ger större möjligheter att ingripa i sådana här situationer som jag tog som ett exempel. Man sitter och planerar någonting. Man sitter och planerar att man ska begå ett värdetransportmål eller begå ett terroristattentat. Eller att man ska begå ett annat väldigt allvarligt brott. Så att jag tycker att alltså det är ju så att säga rättssamhällets främsta plikt egentligen. Det är att förhindra det. Det är det absolut viktigaste. Det är först när man inte har lyckats med det som man ska utreda och lagföra. Sen måste jag bara säga, det kanske låter lite populistiskt, men jag skulle bara vilja säga det att på integritet och så vidare så är det väldigt integritetskränkande att vi sprängde i luften när det mördar. Det är det faktiskt. Ja, det är en viktig synpunkt, Monica. Har ni inte tänkt på. Men vad säger Janne? Jag försöker nämna det, att man ska beakta även brottsoffer, man ska inte bara tänka på brottsoffer. Och jag håller med om det var ett väldigt populistiskt. Jag tänkte på det andra med överskottsinformation. Det är det som är intressant, överskottsinformation. Information som inte har direkt med det att göra som man har fått tillstånd att lyssna. Och det blir enormt mycket mer överskottsinformation och buggning. Så att inte tala om det som Ola Larsson har med i med datalagen. Det är överskottsinformation alltid bättre. Det som är intressant, när man backade Carl Tham nämnde säkerhetstjänstkommissionens 3300 sidors utvärdering av 50 års säkerhetspolisiärt arbete. Men svidande kritik av till exempel kontrollinstanserna, där det var en formalitet och på domstolarnas tillstånd för avlyssnande. Man avlyssnade folk upp till 6-7 år utan att det ledde till åtal i ett enda fall. Hundratusentals svenskar låg in i register. Det blev en svidande kritik av just att använda preventiva övervakningsmetoder. Preventiva syften är övervaka och revisera folk. Bland hade man haft skenanledningen olovlig övervak, olovlig kårverksamhet för att just få in överskottsinformation. Det här upphörde sen då. Och det nämnde CEPO-chefen för ett tag sedan att det var det som var frustrationen, att man nu fick inte göra detta längre. Och det är det som ligger bakom förslaget om att använda preventiva tvångsmedel. Så det som är på väg att ske är att vi nu håller på att legalisera de hårt kritiserade metoderna som säkerhetsorganisationen påvisar. Det känns ju lite märkligt, måste jag säga. Ja, Thomas, du har en kort kommentar till det. Bara en kort kommentar. Det är säkerhetstjänstkommissionen analyserar och anmärkte på. Det var en viss del av säkerhetspolisens arbete, det vill säga den verksamhet som författningsskyddet visar. Inte kontraterroristgruppen och inte kontraterroristgruppen. Okej, Ola, du får sista ordet i den här omgången. Vi kan få återkomma senare. Får jag bara fråga dig så här. Den här enorma informationen som man då får. Kan man då ställa sig kanske ändå frågan, gör det någonting egentligen? Jag menar, all den här informationen, är det verkligen så stor risk att den kommer användas så här mot alla möjliga människor och så? Eller är det så att, du menar att i och med att den finns där så är det en väldigt stor risk att man börjar använda den på ett sätt som inte var tänkt, så att vi liksom slutar i staten. Det kan man för övrigt gå och titta på video just nu och titta lite grann hur det var där. Men alltså, man kan ju möjligen säga det, att det förhållandet att den här informationen finns behöver inte betyda att den kommer att användas och missbrukas. Oj, mikrofonen där. Ja.
det är väl helt enkelt så att om jag kan gå upp ett berg som är 100 meter högt så faller jag längre när jag ramlar. Mängden information som samlas skapar också större möjligheter till övergrepp. Och det är egentligen det jag vill att höra kommentarer från alltså er insatta jurister på den här punkten. Ni talar gärna rent retoriskt om ganska torrföra fall, alltså att tugga en helt enkel spät, fine, ja, jag har egentligen inga problem med det. Men vad jag däremot har problem med, det är en kvalitativt nya situation som uppstår med hjälp av ny teknologi som också låter sig missbrukas hundrafalt mer än en enkel kassettbandsinspelning vad någon har sagt i en dålig mikrofon. Där tycker jag nog att man i politiska samtalet har svikit lite genom att inte ta upp de här kvalitativt nya sidorna av situationen. Det har att göra med att ju mer vi vet om varandra, ju mer information som vi kan samla på oss om det egna livet, från ICA-krypton till telefonavlyssningen, desto mindre finns den integriteten kvar. Jag kan också tillägga att i det ögonblick som jag blir stängd i luften så avser jag min integritet som kan forska på mig. Ja, men vi hinner inte. Jättekort. En viktig del, Ola, för att belysa den frågeställningen du reser, det är en viktig del för att möta den, det var ju faktiskt den förra regeringens initiativ att tillsätta en integritetsutredning. Så jag var på bred front för att analysera det här. Nu var väl direktiven att skriva så att det ska komma någon leverans här i mars tror jag, med liknande. Jag vet att man har problem med tidsramar som alla utredningar har. Men det är ett syfte för att få ett bra beredningsunderlag för att få en levande diskussion, en heltäckande analys. Det kommer med diskussionen. Okej, okay. Ja, då vill du ändå säga. Jag vill bara säga att ja, ni tillsatte den och under ledning av Olle Adriansson. Men vad ni sa var att ni kunde inte låta bli att lägga fram de här förslagen om buggning och preventiv avlyssning. Vi som kritiserade de förslagen sa just att avvakta till den utredningen är klar och låt den utredningen titta på de här förslagen. Men det var inte populärt. All right. Ja, nu så har vi kommit till halvlek och kaffe och vi kommer tillbaka till chansen sen också ställa frågor och kommentarer till våra kommande gäster.